Vi är tillbaka, veckans handanalys här med Svenska Spel. Jag är med Bengan den här veckan också, men den här gången ska vi prata turneringspoker, Texas Hold'em, och som ni ser där så har vi höjt upp dam 9 klöver. Vi ser betta floppen, S9-8 med 2 klöver mot 2 motståndare och får en syn. Och det på törn, det börjar bli intressant här och där vi ska bryta ner helt enkelt. Vi får en check till oss här. Det finns lite olika alternativ att välja mellan här, eller hur? Ja, men precis. Floppen är ganska enkelt bett. Du floppar jättebra. Sen kommer ju faktiskt ett av de sämsta korten i leken på törn där. Även om vi får ett hålsegerdrag så kommer du träffa synarens synrange väldigt, väldigt bra. Det finns 10-7, det finns dam-10, det finns knäck-10 såklart och så vidare och så vidare. Men även S-knäck är ju en hand som inte... Där, så den kan man ju addera till hela också. Ja, precis. Så att det kan vara ett bra läge att checka bakom här. Dock har vi ju vi har ju fortfarande en ganska stark hand med tanke på det draget vi har. Det finns även ett alternativ att betta väldigt, väldigt hårt här. För att bettar man hårt på turn, för det här kan ju träffa våran range väldigt bra också. När vi väl har bettat på floppen så kan ju vi ha en väldigt stark hand där. Men däremot så måste vi ju sätta någonting. Så att ett alternativ skulle kunna vara att betta väldigt, väldigt hårt också. Det är faktiskt no limit hold'em, det är inte pot-limit det här. Nej. Så det går att betta mer än själva potten. Ja, och det positiva med det här också, vi får tänka på att det är en big blind range. Han har ju alla dåliga S, han har knäckt 10 som du sa där. Han kommer även syna med en del 9-8 på flop, kanske en 8 med backdoor hjärtor och så vidare. Så han får det extremt, extremt tufft när du bettar stort. Jag menar, vad ska man göra med S4 i spader här till exempel? Mm. Det blir jättetufft om du bettar 7-800 här, så att, jag gillar det spelet. Men om vi tänker som så här då, som spelat, och vi bettar på turn här och vi får syn då, river, vad tycker du här? Vi checkar tillbaka spelat här och förlorar handen och knäck 9. Men jag är inne på att eftersom vi väljer att betta 3/4 så bör vi skjuta på ganska hårt på river, just för att motståndaren kommer ha alla de här dåliga S-en, man kommer ha knäck 10 och så vidare. Så att jag tror att vi kan få ganska mycket på fold här, och checkar vi så kommer vi nästan alltid förlora handen, känns det som, med 9 här. Ja, vi kommer alltid förlora handen i princip. Det kan finnas 10, någon 10-8, 9-10 och så vidare möjligtvis. Men då vinner vi ändå om vi bettar på. Så att det är väldigt bra läge att betta här. Jag tycker att checken är det sämsta alternativet på river. Ja, det finns ju bara två alternativ. Men betta hårt tror jag, eftersom vi representerar ju en väldigt stark hand. Vi har ju ofta ett starkt S här. Eller alternativt att vi har en stegen eller liknande. Så att sitter man med en knäcktia eller ett dåligt S som är det är ganska ofta som vi går in i de här händerna. Damknäckt kan det vara också, som man synat med på floppen och så vidare. Yes. Hålstege. Så kommer man vara tvungen att lägga sig. Så att, jag är inne på i princip att det blir lite svettigt även med knäck 9 i motståndarens fall. Jag tror ju aldrig att de kommer fola knäck 9 här. Men till och med en två par chans att knäck 9 så blir det till och med svettigt. Där man får en bättre match. Vi är ändå ute i G. Jag bettar trevägs på flopp, bettar törn och pangar på river. Vi kommer oftast ha en stark hand där liksom. Ja, väldigt, väldigt sällan som vi bluffar i det här läget. Mm. Så att det måste ju vara två par bättre i princip som synar. Och knäck kommer alltid lägga sig och ett dåligt S borde nästan alltid lägga sig. Ja. Så att det här är faktiskt ett väldigt, väldigt bra bluffläge. Ja. Speciellt när det är blanka. Hade det kommit ett annat kort då, som är farligt, då är det jobbigare. För det kan ju träffa bigblind rangen. Men nu är det en extrem blank här. Det är klart att S4 skulle kunna finnas. Men jättebra läge att trycka på en bluff. Ja. Bra analys. Skriv gärna i kommentarsfältet vad ni tycker om handeln när den ska spelas, så syns vi nästa vecka. Ha det gött! Ha det gött!